Men hur är det tillsammans med Nusampe och välkomna ska ni vara till en ny liten CSGO Overwatch-video idag. Idag tänkte jag späcka en kille som spelar på Inferno. Så ja, det är väl inget mer med det helt enkelt. Så vi öppnar väl upp Demo UI som jag har för att ta upp den här grejen. Och så ska vi späcka den här killen helt enkelt om man fuskar eller inte. Jag ska börja med att sänka mitt ljud lite här. Så jag vill bara tacka sjukt mycket för credden på den senaste CSGO Overwatch-video. Den fick alltså riktigt bra cred. Mycket kommentarer, alltså jag läser varenda en kommentar. Alltså, för det är väldigt intressant så här, att skriva vad ni tror och tycker. Och ifall spelaren fuskar eller inte. Så jag kollar faktiskt på varenda kommentar. Och jättemånga tror att den förra killen var legit. Ni kan kolla på den förra videon om ni vill. Ni som inte har sett den. Men jag tycker vi kollar in den här killen också, sen får ni kommentera i slutet om ni tycker han är legit eller inte. Men hittills vet jag ingenting, så jag kan inte säga så mycket nu, men ja, ni får gärna passa och lämna like om ni vill se mer sånt här liksom. Och nu ska vi kolla här. Åh, okej. Ja, det där var bara dåligt av honom, eller dåligt av han, det var jävlen såg honom kanske, jag vet inte. Ja, hittills verkar han inte göra några värsta grejer. Ska vi se här. Inferno, jag minns, jag mötte en så grov fuskare på den här banan en gång. Så var han med min 16-14 och han fick typ så här 120 points. Alltså det var sjukt mycket. Och sen så bara, alla hans slag var skitdåliga. Men just han var asbra. Och vi vann gamet med 16-14, vi så här kämpade sönder. Och så bara ranka två mina kompisar global på det gamet. Så här. Alltså jävla nice. Okej, ska vi se om han gör något konstigt då. Varför blir hans vapen och hans hand svart? Det var så i min andra video när NV4-klursen kom den. Mitt i rundan blev vapen svart. Jag bara, okej. Okej. Ah, jag tror inte att han har vårläkare eller någonting alltså. Han är helt oss. Nej, det där kunde han inte fått alltså. Okej, ja, men det får väl vara så då. Ja, vad gör han då? Han sätter sig här, campar lite. Alltså, han verkar vara helt ren tycker jag. Alltså ren, jag menar att han inte fiskar då. Ska se. Han verkar, alltså det känns som att han trollar. Han vill bara gå för massa ninja där. Kolla. Det han gör. Alltså jag förstår inte hur han har blivit. Aha, han kan ha blivit reporter för griefing. För jag ser inte att han spelar så jag seriös och så här, man ska vara helt ärlig. Han går för ner det på varenda runda. Fast det känns som att hela hans team gör det är det som är grejen. Om man ser på sidan här då. Då ser man ju. Nej. Alla köper bara så här konstiga vapen som ni ser. I laget, så det är så här. Det är ingen så här AWP M4 eller något sånt där, att de liksom de försöker gå för det liksom. Kolla nu. Alltid Peter, alltså Kevlar, Defkit och Smoke and Flasher. Ska vi kunna någon? Ja, kanske vi. Okej, ja det var skumt. Alltså jag tror inte den här grabben fuskar, det är bara, jag tycker det är lite konstigt att han har blivit reportad. Jag vet inte om jag ska säga att det är griefing heller, för alltså hela laget håller på. Det verkar inte vara så att... Jag kan kolla så här. Han ligger sist, ja, med en frag. Ja. Alltså jag tror verkligen inte han har någon jävla Bolek eller något sånt där shit. Jag tror han bara är här, han är ute för att trolla. Det är något smurfkonto som man inte bryr sig om och bara... Ja, vill förstöra, jag vet inte riktigt. Alltså, okej. Okay. Man såg ju det för att han visste inte vart spelarna var, han gick ju bara för defen, det var allt, kolla. Eller vad, jag tror han skulle göra. Ja, det där, alltså hade han förvålagt det hade han aldrig pikat ut sådär, inte sådär heller. Det hade han bara tur att han överlevde, tycker jag. Vad gör han? Han får den. Han fick den. Okej, men det var allt. Jag tror faktiskt inte att han fuskar.
Eller jag vet att han inte fuskar. Så jag tycker att vi kryssar i att han inte fuskar, för jag tror faktiskt inte han fuskar. Eller jag vet att han inte fuskar. Hallå, vad fan snackar jag om? Jag är lite trött. Griefar vet jag inte. Alltså det är lite jag tror ändå att hela hans slag verkar ändå trolla lite, kände jag där. Och de kunde lika gärna, de kunde bara kickat han om de ville bli av med han. Och det gjorde jag, alltså de verkar inte ha gjort det, så vi klickar väl på det här. Han har inte fuskat något. Så ja, det var det. Så ja, då skickar vi in det helt. Så om ni tyckte vi var bra, glöm inte att rulla med en tumme upp. Ni får jättegärna prenumerera på kanalen om ni är nya. Och glöm absolut inte att kommentera. Eller alltså, nu finns det inte så mycket att kommentera. Han fuskar ju inte, det gör han inte. Men även om ni tror det kanske, kan ni skriva det. Sen om ni tror att han trollar eller bara i, jag vet inte vad man ska säga. Kommentera någonting vad ni tyckte om grabben helt enkelt. Så ses vi i nästa video. Ha det bra och hej då. Peace.